Okej, vad håller du på med? Jag sitter här på vår Facebook-sida. Men vi har nästan 50 000 fans, kolla. Jäklar vad mycket. Det här måste vi göra något åt. Vi ska inte bara sitta här. Titta här vad mycket. Titta här. Titta här vad många. Vad du gillar här, va? Ja, flera gånger, nej. Ja, jag måste nog göra det, ja. Ja, det gör jag väl förvisso, men jag har ingen Facebook. Jag ser där att det är 56 stycken kvar, sen är det uppe i 50 000. Men du får två sådana här om du kommer. Tyvärr så hjälper inte, jag är med i föreställning så jag kan inte gå på den. Om jag får några biljetter så det funkar inte. Det här gick bra, nu har vi fått ihop 50 000. Jag har en halv miljon. Kom tillbaks, nu börjar det gå bra.